har en gäst. Två gäster till och med. Två till och med. Vem har vi här? Bianca. Och vem har vi här? Fredrik. Och vem har vi här? Fluffy! Fluffy! Vi har alltså med oss våra kompisar Fredrik och Bianca Strage. I kanalen. Och Fluffy. Välkomna till Dolly Style-rummet. Tack. Tack, vad roligt att vara här egentligen och se hur det ser ut i verkligheten. Ja, det är jättekult. Och ni är ju båda två typ lite så här Dolly Style-experter kan man ju nästan säga. Ja. Eller ni har följt Dolly Style ganska länge. Ja, det har vi. Typ sedan de började. Hur gick det till, Bianca? Vad hände? De började med att jag såg Dolly Style på tv när de gjorde Hello Hi. Och då så sa jag till pappa så här: Dolly Style är bra, kan vi gå och se dem? Och då så gjorde vi det och sen så har jag följt dem resten. Wow! Vilken start! Du, hur gammal var du då, Bianca, när vi såg Dolly Style första gången? 5-6 år. Och hur gammal du, är du nu? Du var 5. Jag ska fylla 9. Så du, vad är det då? 5, 6, 7, 8, nästan 4 år. Mm. Alltså det är ju hela Dolly Styles resa kan man säga. Men vad är det här? Jag är jättenöjd. Blommor. Vem är de till då? Det är till alla. Jag tycker Holly får ta emot dem. Ja, tack. Vad söt. Vi har fått, vad är det, vilka färger? Ni kan ju gissa kanske. Blå, rosa och lila. Alltså det är det som är så roligt. Bianca och... Nej men åh, vad är det fixat? Yay! Du har ju alltid så himla bra koll på... Alltså på färgerna och till exempel det du har på dig idag. Ja, kan du inte visa lite? Får jag hålla Fluffy? Ja, det är en unicorn hoodie och sen en unicorn byxor. Alltså jag vill ha det här setet. Jag med. Jag är liksom helt svag för alltså matchande set. Och det är så nice med lite såhär mjukis set. Att det är så skönt. Ja, sånt tyg. Bianca, du tog med några teckningar. Ja, det här är till Holly. Nej, så fin. Vad står det? Välkommen till Dolly Style. Titta vad fin, vad duktig du är. Har du skrivit det själv? Ja. Wow. Du är riktigt grym på och en måla. Unicorn och en diamant. Gud, tack så jättemycket. Varsågod. Den här måste vi hänga upp på väggen. Ja, den ska vi definitivt ha. Ja, här på gud, här i rummet. Vilka var det här, Bianca? Det var små... Vi måste se. Satt med din sprayfärg i rummet. Wow! Nej men... Alltså, det här kan ju vara den sötaste unicornen jag har sett i hela mitt liv. Jag vill typ tatuera in den här. Jag är seriös. Den här, kolla. Alltså, hur gullig är den här unicornen? Alltså, gud, du är grym på målar. Ja, verkligen. Vi kallar ju er lite för Dolly Style-experter. Men vi ja, men precis! Fredrik, du var ju liksom, du kunde prata om oss på tv och sånt ibland. Ja, det har hänt. Det har hänt. Faktum är att jag pratade mer så pass många gånger att min redaktör på TV4 förbjöd mig att prata mer om Dolly Style. Och, så nu får jag passa på sommaren när han är på semester. Det gjorde jag förra sommaren. Han tog ledigt och åkte bort. Och då fick jag ett samtal direkt efter sändningen. Du, jag tittar på TV4 även när jag är ledig. Nej, vad kul. Ja, men det var när Glitter... Just det. Hade släppts. Just det. Och jag ville prata om dem. Men jag tror att många bland lite äldre tror att det här är någon typ av skämt för mig. Att det är någonting som jag bara tycker är lite skoj. Eller, jag kan tänka mig det eller, faktiskt. Eller nästan ironiskt. Men jag har ju alltid varit väldigt förtjust i så här klassiska girl groups. Vi har lite frågor här som vi ställa. Har du? Jag kan ställa lite frågor. Okej. Vad ville ni bli när ni var små? Jag har alltid velat bli artist. Mm. Jag har alltid älskat att sjunga och dansa. Mm. Så nu kan man väl säga att min dröm har gått i uppfyllelse. Ja. Att få jobba med två fantastiska tjejer och sjunga och dansa. Ja. Perfect. Det är lite roligt för att jag kommer faktiskt ihåg när jag gick i förskoleklassen. Så fick vi sån frågan, alltså där och då, så här, vad vill ni bli när ni blir stora? Då kommer jag ihåg att jag skrev prinsessa. Det blev jag inte. Sen kom jag ihåg när jag gick i tredje klass. Då fick vi också den frågan. Och så skrev jag fotbollsproffs. Jag blev inte det heller. Men sen så ville jag bli artist. Då blev jag det. Det var nice. Jag ville bli hemlig agent. När jag var liten. Det var min första dröm. Jag såg en film som heter... James Bond? Nej. Mission Impossible. Och då fick man klä ut sig väldigt mycket. Det var typ det som jag tyckte var så himla coolt. Att man fick klä ut sig och typ göra så här uppdrag. Och det är ju ingen som vet om jag är hemlig agent. Så jag kan tyvärr inte svara på om min dröm har gått uppfyllelse. Men det är coolt också för det finns ju en film med den här Spy Kids. Tyckte jag var lite coolt. Ja, den var cool också. Den var också cool. Jag sett. Den är bra.
Spy Kids. Du älskar ju Spy Kids. Det finns flera. Fast sen kom den bort från Netflix. Så det var inte Okay. Vad är nästa fråga då? Vilka är era egna idoler? Jag har många, men vi pratade ju om henne innan du och jag. Tove Lo är en av mina idoler. Jag tycker hon gör jättebra musik. Hon är en jättebra förebild och hon är supercool. Så jag säger Tove Lo. Det är inte det att jag inte har någon idol. För att jag tycker att det finns så himla många som är så bra. Men jag har liksom ingen specifik. Pink kanske? Hon tycker, ja. Eller? Ja, faktiskt. Jo, hon tycker jag nog. Jo, hon. Jo, det är sant. Men det finns ingen som är så här utmärker sig som jag lyssnar på mer eller som jag så här. Men det hade varit som person så hade jag nog tyckte det var asfett att träffa henne. Mm. Det hade varit coolt. Jag har alltid varit väldigt förälskad i Bruno Mars. Och tycker att han sjunger så himla himla bra. Och är fantastisk på scen. Så att jag får väl säga Bruno Mars. Men det är inte fyskan. Nu är det nästa fråga. Mm. Hur blir ni när ni är arga? Jag blir ganska ledsen när jag är arg. Jag kan bli ganska så här frustrerad och så gråter jag mycket när jag är. Det liksom kokar över. Samma sak som mig. Blir det också det? Ja. Men det är bra att släppa ut det tror jag. Det är bra att så här, istället för att typ skälla på någon och typ slåss så kan man gråta ut det. Och det är ganska skönt. Ja, men tänk om någon drunknar. Nej! Så mycket får man inte gråta. Nej. Då kastar jag en flytväst. Hur blir du då? Jag brukar gråta och sen så brukar jag liksom bara skrika ut det. Stämmer det? Ja. Nu är det till Holly för att hon är ny. Hur känns det att ersätta den sista originalmedlemmen? Bra fråga. Det känns bra faktiskt. Jag känner att att jag passar in och att jag känner mig välkomnad av alla på ett så fint sätt liksom. Såklart känns det konstigt att se sig själv sitta här med er liksom. När man är van vid att se den förra Holly. Men jag känner mig så himla i detta så det känns faktiskt bara jättekul. Har du några speciella talanger förutom att sjunga och dansa alltså? Jag kan få in en kolaburk mellan mina tår. Va? Mellan dina tår? Det är ju roligt. Wow. Det är lite så här udda kanske. Vi ska ju snart mellan stortån och ja. Precis. Och vad heter den? Pektån eller vad man ska säga. Men hur stor kolaburk? Alltså en sån 33. Alltså vi ska ju snart åka iväg på en liten weekend tillsammans. Då säger jag att det kommer bli upp till bevis på det här och då lovar jag att vi lägger ut det på. Ja. Nej, jag vill inte som en tån. Jo. Jo, har du lovat. Okej. Okay. Ja, fantastiskt. Okay. Nej, men det är typ det. Och sen spelar jag trumma också. Ja, men wow. Det är kul. Hallå. Kan ni sjunga era favoritlåtar just nu? Sjunga era favoritlåtar just nu? Åh gud vad svårt. Ta mig till havet och gör mig till prinsessa. Hemma hos oss nu så går väldigt mycket A kiss under the moonlight. Yeah! Woo! Ja, alltså jag lyssnar på väldigt konstig musik just nu. Alltså det är lite så här meditativ musik med mycket djungelljud. Ja, djungelljud. Jag kan liksom inte... Vilken Dolly Style-låt är roligast att sjunga? Jag tycker Unicorns and Ice Cream. Jag har inte uppträtt men jag tycker också den är roligast att sjunga. Mm. Unicorns and Ice Cream för att dansen är väldigt rolig och man får typ så här hoppa mycket och bara såhär... Wow. Den är lite rockig också. Ja, precis. Rockigare än de andra. Ja, och det svänger och det... Det har varit den sista låten på våra gig och då har vi släppt allting och bara så här, nu är det bara fullt ös, nu river vi bara. Fredrik, kan inte du berätta vad det är du jobbar med? För du är något som kallas för musikjournalist, typ. Rockjournalist. Rockjournalist, tack Bianca. Jag skriver om musik, det har jag gjort sedan jag var i tonåren i gymnasiet. Det roliga med Dolly Style är att det är något som Bianca har gjort ihop. Att vi har, det har varit vår grej, att vi går på alla Dolly Style-konserter och vi... Du har suttit på mina axlar på så väldigt många spelningar. Det är så fint, det är så coolt. Ja, vi har ju också förberett lite frågor till er. Oj. För att veta lite hur mycket ni faktiskt vet om ett oss. Ett litet test. Wow. Ska vi inte köra det? Jo, det tycker jag verkligen. Okej, är ni med? Vilket år var Dolly Styles första Melodifestival debut? 2015. Bra! Bra, Bianca. Ett poäng! Wow. Vill du ta den här då? Vilket arbetsnamn, alltså vilket namn sa man medans, innan man hade riktigt bestämt, hade Hello High innan den blev Hello High? Alltså vad hette Hello High innan man bestämde att den skulle heta just Hello High? Hello Kitty. Nej men! Ding, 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 ding.
Ska vi skicka bort till dig? Fråga nummer tre. I vilka musikvideos finns en chihuahua? I vilka musikvideos? Kärnigam tror jag och sen Unicorns and Ice Cream. Wow! Här har vi någon som kan. Ja, verkligen. Ska vi ta... Vilka symboler och djur har vi? Alltså vilken symbol djur har Holly? Vilken har Molly och vilken har Polly? Holly har diamant och djuret panda. Och Molly har hjärta och katt. Och Polly har unicorn och måne. Vi har en fråga kvar här. Den här är kanske lite svår. Just det. Man får kanske räkna lite. Vi kanske hjälper oss åt här. Ska du säga då? Hur många låtar har Dolly Style släppt? Okej, vi börjar från början då. Hello Hi, Cherrygum, Upsidaisy, Unicorns and Ice Cream, Young and Restless, just det. Moonlight och B-sidan. B-sidan? Ja, och förlåt, B-sidan säger man på de vinylsinglar, men den andra låten som släppte samtidigt som kanske skulle definitivt ha kunnat vara A-sidan. Vilken var det? Den som var så bra att... Kolla på våra tröjor. Vad har vi på tröjorna? Glitter. Yeah! Är den human Det är en släpp som en bonusspår på. Men det visste du. Vi saknar faktiskt en låt också. Precis. Andra Melodifestivalen. Den Rollercoaster. Rollercoaster. Och vi var lite i Marbella och pillade med den där musikvideon. Ja! Ja! Jag var såhär, när det är tre låtar kvar, jag bara, yay! Det var ingen koll. Jag får tala om det, jag har inte sett den här. Oh, wow! My God. Har ni sett? Det står alltså Bianca Style. Wow! Den är riktig. Hur känns det, Bianca? Det känns bra. Men hörni, det var så himla kul att ni kom hit och ville vara med. Tack för att vi fick Tack komma för alla frågor. Superkul att ni hade så många frågor till oss. Ja, verkligen. Bye! Teckningar och lappar och allt. Yeah!